Nu är det maj månad. Ljusare tider på gång. Då tycker jag kalvköttet passar perfekt. Här är svensk kalvinnanlår som vi ska ta tag på idag. Kalvkött för mig är lite mildare, finare köttsmak, men samtidigt en härlig textur på köttet som passar perfekt i tartar. Jag väljer att skära min tartar för hand istället för att mala den. Då får man fram texturen på köttet mycket bättre. Jag kommer göra en olja på vårörter. Här har jag ramslök, dragon, timjan som jag mixat tillsammans med rapsolja som jag värmer. Sen så silar jag den innan jag gör en majonnäs på det. Jag väljer att toppa tartaren idag med sojainkokta champinjoner för lite extra syra och umami. Så det är tunt hyvlade champinjoner som jag skär på mandolin. Kokar in i en ättikslag. Jag använder japansk soja istället för vatten. Som ett extra frasigt element så har jag svart quinoa som jag kokar, torkar och friterar på 220 grader så den poppar. Blir sådär frasig och härlig. Och det här är en metod som man egentligen kan använda på alla gryn eller fröer. Tartar på svensk kalvinnanlår. Vänd i en örtemulsion tillsammans med krispig quinoa, sojainkokta champinjoner. Toppad med rikligt med lagrad svensk ost. En perfekt rätt tillsammans med Melleruds pilsner en majkväll. Hoppas du smakar!